finns det några snälla barn? Fan vad du skräm. Det är bara tomten. Titta, det är bara jag. Ja, det ser jag. Jag kände dig där direkt. Nej. Du vet när du tog jag på dig. Nej, det är jag sen, detta. Robert, ha? God jul. Men vi ska ju ta några julklappar. Jaha, ha. Det är bara sånt man säger. Jag skulle själv väldigt gärna vilja ha en sån. Men vi skulle ju inte ha några julklappar. Jag har inte köpt någonting till dig. Har du inte? Nej, men vadå? Det gör inget. Och det är en trollerilåda. Mitt enda sedan jag var barn och såg Hector och Nek och trolla fram en kanin, så har jag drömt om att kunna trolla själv. Lägg bollen. Det funkar ju på damerna. Damerna tycker jag om trolleri, vet du. Trolleri. Man ska vara lite annorlunda, vet du. Oj. Oj, så. Jag blev jätteglad för lådan. Jag älskar trolleri. När man ser det på tv. Ja, men man får ju öva. Oj. Blir du glad för lådan? Jag blir jätteglad för lådan. Ska du jobba på julafton? Ja, men det vet du väl. Att jag ska sitta i skyltfönstret på NK. Med Lucian och de sju små dvärgarna. Vi får se om det blir något. Konkurrensen är inte så hög. Ja, då ska jag följa med i så fall. Nej, men du har inte varit på audition. Audition? Ja, jag ska se det. Och det är ju sån polaroid. Ja. Sån polaroidkamera. Mm. Hade du en sån polaroidkamera? Ja. Mm. En sån som jag alltid önskat mig. Ja. De hade det är sån här som föder barn. Så kommer kortet. En sån polaroid. Mm. Polaroidbild. Man såg att det var ont av jobb. 35 tomtar var det, du. Och bara två stycken skulle gå vidare. Det var jag och så en kille från Puerto Rico som heter Nisse. Polaroidbild. Ja. Polaroid. Och så var det en finsk tomte, vet du. Jag sa, men han, det passar inte med en finsk tomte, det sa jag till han också. Så han blev lite grinig. Det är han till vänster på bilden. Jo visst. Mm. Så det stod mellan honom och mig. Vad har du ansiktet? Har du svamp ansiktet? Nej, det är bara limmet. Jag tål inte limmet, vet du. Nej, men vad roligt ändå. Jag tycker det är kul. Att ha en tomte i släkten. Tycker du det? Ja, jag är glad för din skull. Jag är stolt. Är du? Ja, det känns som att det äntligen kommer bli någonting av familjen Karlsson. Nu när du har lyckats och så, fått ett jobb på julafton. Herbert, ta hand om barnen. Gör dem inte besvikna. Det är alltså ett ord på vägen. Nej, det är skoj med presenter. Man blir liksom aldrig för gammal för att få julklappar. Herbert, smyg inte på mig då. Det är inte roligt om du ser presenten innan du får den. Lägg av. Ska inte du vara på jobbet? Herbert Karlsson. Nej, jag är Robert Karlsson. Herbert, han är inte hemma. Han är tomte, precis som du. Ja. Känner du honom? Ja, vi träffades på audition. Audition? Nu känner jag igen dig. Det är du som är finska tomten. Du, jag har sett dig på bild. På sån polaroidbild. Vad heter otrolig polaroidbild? Tarve. Tarve. Huvud, päve, yxig, kvaxig, koll med Kekkonen. Herbert Karlsson. Nej, jag är Robert Karlsson. Herbert är inte hemma. Han jobbar. Ja, han fick jobb. Han. Jag fick ingen jobb. Jag skulle behöva pengar. Jag ville sälja lite. Vad fan, jul. Klappat.
till lungorna. Jag skulle behöva någonting. Jag skulle behöva lite pengar. Inget roligt. Julafton är ingen rolig dag. Det är en sorgens högtid. Jag är ledsen. Familjen, barnen, ungarna. Och så min lilla, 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 lilla fru. Nu är det inte långt till tårarna. Men tomten, vad har tomten att sälja då? Vad har du? Sälja tomten. Vad är det? Den vi har. Ja, 400. Jag tar dem också. Ja, ja, du får dem på köpet. Visst, det är helt rätt present. Herbert kommer bli jätteglad. Ja. Tack, tomten. Ja, god jul. Ja, god jul. Kitos. Kreta, Koss. Sommarlagnen. Robert Karlsson. Vad bra det gick, må jag tro. Gick jag bra? Jag fick nästan ihop det med Lucia. Säkert. Barna, de älskar mig, vet du. De tyckte till och med det var så roligt att de frågade om inte jag ville ha eftermiddagspasset också. Och kvällspasset. Hörde jag rätt? Ja, visst. Ett fantastiskt. Jo, det är jätteroligt. Jag blir jätteglad för din skull. Och du vet, de har aldrig haft samma tomt i två pass i rad. Nej, det är jätteroligt. Menar du att jag ska sitta här ensam då? Hela julafton. Och titta på Kalanka. Själv, vår första jul tillsammans. Nej, men det är ju bara några timmar. Du har ingen feststämning i kroppen. Det är ju som att du har missuppfattat allting. Du har ingen jultradition. Nej, men kom igen nu. Nej, alltså... jag tänker inte komma igen. Det tänker jag inte göra. Jag tänker inte komma igen. Robert, du? Har du köpt en julklapp till mig? Har du det? Nej, men vad fel detta blir alltså. Nej, jag, du vet, jag tog för givet. Du har inte, jag tror att du behöver inte, du, alltså vi hade bestämt att vi skulle ha julklapp, så jag tror du inte hade köpt någon julklapp till mig då. Så att, ja, men så det, ja, det, och det behöver du inte heller. Och så har du gjort det ändå. Alltså, förlåt. Förlåt. Jag blir alldeles rörd. Jag har inte behövt det. Hoppas du gillar presenten. Det är klart. Så stor. Du ska inte... Men Robert, alltså jag... Men läs rimmet då. Rim också? Här får du en kram när livet känns pyton. Ja. Det rimmar ju pyton, kram. Vilken fin rosett. Du, sådana här talanger du har. Slå in den så. Ta ut den, Robert. Vadå? Ta ut den härifrån. Vadå? Ta ut den. Den är inte farlig.
Den är hur snäll som helst. Inga snabba rörelser framför ögonen bara, för då kan den hugga. Robert. Alltså, Robert, kan du, den försökte hugga mig nu, så du får hålla. Nej, detta är ett vanligt husdjur. Det är en bitorm. Detta är ju en kramorm. Det hade varit värre om det var en anakonda. Men Robert, hur kan du allt detta om ormar då? Jag har hållit på med mitt marsvin innan. Så jag läste ner böcker och så. Men Robert, du är inte klok. Var du fått den ifrån? Jag köpte den av en kille på gatan. På gatan? Ja. Var du får lämna tillbaka den då? Men det går inte. Varför det? Han är inte kvar. Han har redan åkt med bananbåtarna. Ja, då är den insmugglad ju. Nej, det är den inte. Den är inte svensk. Den har salmonella. Alltså julafton, julbord och så salmonella. Var han svensk, han som du köpte den av? Ja. Han pratar svenska långsamt. Men Robert. Ja. Men Robert, alltså. Ja. Ska jag be om pass nu så fort jag pratar med någon? Nej, men... Nej, men Robert, man ger inte bort en orm i julklapp. Hur kan du veta att den inte är farlig då? Alltså, han sa att den var hur snäll som helst. Det var nog ingen bra idé. Hur kunde jag göra så här mot dig? Du blev inte glad. Jo, nej, jo. Du blev inte glad. Jo. Men du tar inte i det. Nej, det gör jag inte. Stå still. Nu, kan vi inte äta julbordet istället nu? Du måste hålla i den. Robert. Du tyckte inte om den. Jo då. Förlåt, jag förstod julen för dig. Nej, Robert. Nej. Jo, jag... Du, jag lägger in den i lådan i frysen så att den dör då. Men Robert, jag är inte ormvan. Kan du förlåta mig om jag har sårat dig då? Ja, men det är klart att man är ledsen. Det är klart att det gör ont. Men jag ger dig en present. Det finaste ormar tycker jag om. Och det, man ska ta på sig själv och ge till andra. Och det är tanken som räknas. Jo. Men först tänkte jag rita en teckning, men så kunde jag inte det. Jag trodde aldrig det skulle bli så här ledsen. Men... Förlåt, men jag förstör den bästa dagen på året för dig. Det är klart att jag är glad, Robert. Är du glad? Ja, det är inte ledsen. Nej, Robert, jag är glad. Herregud, det är jul. Och då får du hålla i den, håll i den. Håll i den. Robert. Robert, inte stressa. Jo, men du får hålla i den. Inte stressa mig, Robert. Du får hålla i den. Jag tar det väldigt försiktigt då. Håll i den nu, Hebbe. Så bara hålla så. Ja. Oj då. Den heter Marcus. Marcus? Ja, Schenkenberg. Jaha. Men hur ser man att det är en kille då? Det är bara muskler. Ja, det ser man på pricken där. Jaha. På picken? Alltså pricken. Ja, den var fin och trevlig. Ska vi äta julbordet då, Robert? Ja, kom nu, sätter vi julbordet. Ja, kom nu, sätter vi julbordet. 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 Ja, vi ska äta. Jag ska bara kräkas kom lite. Sätter. Nej. Robert, jag kan inte äta. Alltså jag tappar aptiten när han är här inne. Kan du inte ta ut? Ormar är farliga djur. Du förstör hela julstämningen. Du kan väl ta, ormar är äckliga, Robert. Du kan ta ut det. Vem är det som förstör hela julstämningen? Först ska vi ha paket, sen ska vi ta paket. Och sen när du får paket, ja då blir du sur. Du, att ha en orm. Det är inte värre än att ha en fågel i bur. Alltså, säger du det? Ja, att sköta en orm, det är hur enkelt som helst. Sköta? Ja. Att ta hand om en orm, den bajsar en gång i månaden, äter en gång i månaden, sen täcker man över terrariet en gång i månaden. Som precis som en äta, den ska inte äta. Just ormmaten står ju i hallen. Ormmat? Ja, det är dansmöss. De har slutat att dansa, för nu ska de dö. Nej, jag skojar bara. Eller jag menar, de vet om det. Har du möss? Ja. Jag fick 20 stycken på köpet. Jag tyckte jag gjorde en bra affär. De är också från Chile.
Chile, Robert, du är inte klok i huvudet. Chile? Ska du inte titta på dem? Det är olagligt. Nej, det är väldigt speciellt med 20 stycken möss samlade i en för liten låda. De blir snabbt 22, 23, 24, 25, 26, 27. Alltså, det är inte roligt, Robert. Ska du titta på dem? Jag vill inte hälsa på någon som snart ska dö. Alltså, jag känner inte igen den här julen, Robert. Detta är ingen riktig jul. Vem är det som förstör julen mest med att ta två pass på julafton då? Två Robert. Pass? Nu äter vi gröten. Nu äter vi gröten. Nu äter vi gröten. Den som får en mandel i gröten får önska sig vad som helst. Oj, nu fick jag mandel i munnen. Oj! Vi åt en mandel. Fanns det två mandlar i gröten? En mandel till. Oj, det är också en mandel till. Nej, men var får du alla mandlar ifrån? Och det är rena chili con carne. Ja. Herbert, om du får önska dig precis vad du vill, vad önskar du dig då? Ja, men du blir bara arg om man säger det. Nej. Jo, det blir du bara. Du blir bara arg. Nej, jag lovar att jag inte blir arg. Jo, det kommer du bli, jag vet det. Nej, men, jo. Om jag lovar att jag inte blir arg. Ja, det hjälper inte att bli arg ändå. Jag lovar att jag inte blir arg. Jag lovar. Nej, du kommer att bli här, så. Nej, jag lovar att jag inte blir här. Om jag lovar att jag inte blir här. Okej, tummen. Tummen. Ja, då önskar jag mest av allt att den här förpillade ormen kommer ut ur huset illa kvickt. Ja, jag visste det. Jag hade på känn hela tiden. Att du inte tyckte om den här ormen som jag köpte av den där killen som hade bråttom från Sverige. Men okej, jag kan ta ut den. Eftersom det är julafton. Robert. Ja, hur är det för dig? Vad fina sidor du har, Robert. Man ser dem inte, men de finns där. Vad roligt. Vad god gröten var det. Va? Han kan inte ha kommit långt. Detta är inte sant. Det är inte sant, Robert. Vadå? Leta då, men leta då. Men jag letar ju. Ja, men jag letar ju överallt. Alltså släppa hit denna ormen, vilken jul. Shh. Ge mig innebandy i klubban. Innebandy. Innebandy. Idiot! Akta! Försiktigt! Försiktigt! Den bet mig! Håll handen högt! Stoppa blodet! Och visa mig inte någon serum hemma! Jag har inte haft serum! Så, Robert, håll upp. Men du är häftstift. Ja, kolla här då. Varför har du lagt häftstift där uppe? Därför att katten inte ska smitta in. Ja. Stor
stor risk. Varför har du köpt den här förpillade ormen? Vad skulle jag köpt istället då? En skräcködla. Det är straffet för att du inte ska vara hemma och titta på Kalanka klockan 3. Först ska man ge dig en present, sen ska man ge dig en och ingenting och så blir du ändå inte... Vad är det med dig? Vad är det? Vill du ha vatten? Vill du ha vatten? Jag tolkar det som att du vill ha vatten. 2 skakningar för om du menar ja och 3 skakningar för om du menar nej. Jag slingrar sig runt benet, Tobbe. Jag slingrar sig, tala inte så högt, jag får inte höra, tala lågt. Du har ju en massa ormfördomar. Ormar har dålig hörsel. Ta ner runt benet. Du är dammsugarslangen. Var är ormen? Ja, den är väl här någonstans. Du, vet vad vi gör? Vi släpper ut mössen i hela lägenheten, då kommer ormen fram. Undrar hur många möss det är nu? Robert. Det är säkert 40 stycken så som de juckar på. Robert! Han har lagt ägg. Wow! Vi kläcker dem i mikron. Nej, Robert! Det var så dinosaurierna började. Robert, sluta nu. Ja, men det är ju godisägg. Jag lade dit dem i morse. Det är godis. Ja. Ja, titta, det går. Och kolla den där! Och det luktar kossa! Nej, Robert, jag vill inte ha det! Det luktar kossa! Det här ska jag klaga på! Alltså, den här julen, Robert, jag vet inte vad det har blivit. Det är ingen jul längre att jag ska hitta den där fördömda. Det här ska jag klaga på! Jag ska klaga på den! Fan, vilka dåliga ägg! Titta, nej! Du ska fram! Ta det lugnt. Detta är Herbert och Robert Karlssons jul. Julen finns inte, Robert. Den finns inte. Du får inte döda den. Du får inte döda den. Det kommer bli bra, Herbert. Det kommer bli bra. Jag måste få ormen tillbaka. Vill du ha ormen? Ja. Är det din orm? Och bara blir ledsna när jag kom hem utan ormen. Jag är så ledsen och förtvivlad. Ormen har ju rymt. Vi vet inte var den är. Den är gömt. Har ni någon marsipan? Nej. Jo, vi har ju marsipan i krubban. Ja, vad bra. Ormen är galen i marsipan. Kolla krubban, krabbar. Ja, se, där ligger ormen i paradiset och slickar sig om munnen. Man har gett upp hela Jesusfamiljen. Vad behöver vi göra? Hej, tomtegubbe, och slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej, tomtegubbe, och slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi lever här med mycket möda och stort besvär. Ja, men det är självklart, får du ta mina 2 pass. Det är ju inget roligt att sitta ensam och titta på Kalanka. Eller hur, Robert? Vadå då? Hej, Viola. Kom nu, tuss, puss, min älskling. Så går vi. Men hette han inte Marcus? Marcus heller. Det är en flicka. Det ser man ju på henne. Nej, nu måste jag gå hem. Du, jag tänkte... Mössalainen. Herbert, hörde du det? Ormen heter Tuss. Ja. Inte Marcus, Tuss. Ja, men hon är jag. Ja, men... Fattar inte, du har ju riktigt ägg. Luktar kossa. Ja, nu börjar Kalanka. Nej. Fick. En polaroidlåda. Till polaroid. Kamera. Så som jag alltid ville ha.